Hej! Välkomna till Malmö Kulturskolas YouTube-kanal. Jag heter Joakim och jag ska visa er tre olika sätt att teckna på för att komma vidare i sitt tecknande. Häng med så får ni se hur man gör. Glöm inte att prenumerera på Malmö Kulturskolas YouTube-kanal. Nu är det dags att börja teckna. Det vi behöver för uppgiften idag det är papper, radergummi, blyertspenna och eventuellt en tuffpenna. För den kan vara bra att använda om man ska teckna och man inte ska radera saker. Sen kan man också behöva en vän. Man kan också använda ett föremål. Typ här har jag valt en någon slags vas av något slag som jag ska använda i en av mina teckningsuppgifter. Jag tänkte också använda mig av en stol. Nu har jag tagit bild på stol. Men ni kan rita av en stol som finns i ett rum. Ja, då tänkte jag börja med den första teckningsuppgiften. Och det är att man ska teckna mellanrumsformerna. Och det är därför jag har printat den här på en bild. För att ni ska se lättare. Och en mellanrumsform betyder att det är någonting som är mellan objektet. Till exempel här. Den här lilla rutan eller romben som är där, det är en mellanrumsform. Man kan också säga att mellanrumsformen går runt hela stolen så här. Och det ni ska göra i uppgiften är bara teckna dem. Och det kan vara lite spännande att se hur det blir. Så att då börjar jag med den här lilla romben som var i mitten av stolen. Sen ska man börja teckna runt om hela stolen och det är väldigt svårt att inte rita exempelvis sätet som jag kommer till här. Utan att man fortsätter ner och går och gör benet istället. Och det här är ett väldigt bra sätt att träna hjärnan på. För att man tänker med en annan del av hjärnan när man gör och tecknar på det här sättet. Vi ser att benet här är jättekonstigt, som är det bakre benet, att det blir som ett litet djur som springer iväg. Så här fick min stol se ut. Det här är en övningssak och det blir lite konstigt i början. Men har man tränat ett tag så kan man få ihop ganska roliga bilder. Jag tänkte att vi ska göra en annan uppgift nu. Jag tänkte att vi ska teckna den här vasen. Och jag ska teckna den här vasen fast upp och ner. Och det är faktiskt väldigt jobbigt för hjärnan att vända hela bilden i huvudet när man tecknar. Jag börjar nerifrån. Jag tänkte att jag ska göra botten. Och så nu kan man liksom skissa lite geometriska former så man känner att den är. Min hjärna vill hela tiden teckna det som jag egentligen ser på rätt håll. Det här är en utmaning. Det här måste ni testa för det är jätteklurigt. Hjärnan vill ofta teckna det som den vet, mer än hur det ser ut. Så kan man välja om man vill låta det vara en linjeteckning eller om man vill skugga den lite. Jag tänkte jag sätter in lite skugga i den bara för att den ska få lite mer liv. Och var inte rädd för att gå in och rätta om ni känner att det inte riktigt stämmer. För då kan man faktiskt, jag tror att den ska vara lite mer rund här nere, men jag kan ha fel. Men det här är bara ett exempel. Nu ska jag bara vända på den och jämföra med objektet som jag gjorde. Hur blev det? Blev det likt? Nu kommer vi till den sista uppgiften. Och det är att jag ska teckna min kompis. Fast med bara en linje. Och det här är en sak man kan göra tillsammans. Och man kan teckna varandra. Men man kan också välja ett objekt eller någons djur för att testa det. Jag tycker det är jättesvårt för jag vill gärna släppa pennan och jag har valt en tuff penna för att inte kunna fuska. Men det här är en övning och ni får testa hur det går. Jag tycker det är så svårt att veta om man ska börja någonstans, men vi börjar någonstans på näsan.
Nu har jag satt pennan och då måste jag låta den vara kvar. Och då undrar man, oj, vad ska jag ta vägen nu? Jag upp här och kanske, min kompis har ju glasögon, så där lätt kanske. Och vad ska jag nu gå? Jag vill ju släppa nu. Det här är ju jättesvårt. Men jag tänkte om jag är lite... Ja... Jag kämpar hela tiden mot lusten att släppa pennan. Och det jag tror, det, ni kommer göra detsamma. Jag vet inte hur jag ska göra hennes mun här. Hon börjar le lite nu. Det kan vara för att den blir lite lustig. Så. Är vi färdiga nu? Eller ska vi... Jag vill ha ögonbryn också kanske. Så, nu är vi färdiga. Så här blir teckningen. Ni får kolla här om ni tycker hon är lik. Så då har vi testat lite olika sätt att teckna på. Och det är bra övningar som man kan göra ganska snabbt hemma. Så att, bara prova på och lycka till.